Hej allihopa, nu ska jag göra lite morgongröt med en ny gröt. Halva var. Sen ska vi ha kasinet. Då har jag förgjort det. Skakat det så att det blir som pudding. Väldigt gott. Sen kör vi lite bär. Så. Sen vill vi ha lite banan. Så ser min frukost ut innan jag ska gå och träna. Havregrynsgröt, kasin, till exempel chokladcream, banan, hallon. Asgott.